Okej, nästa. Vi ska förenkla uttrycket. Vi ska först skriva 5x. Och sen vi har ju negativ 3x multiplicerat med 5 är negativ 15x. Negativ 3x multiplicerat med negativ i. Så det blir positiv 3xy. Och därmed 10x. Så har jag den här och den här och den här är 0. Så har jag bara 3xy. För b så har jag 4x multiplicerat med i. Så har jag 4xy. Och sen 4x multiplicerat med negativ 1 är negativ 4x. Och sen vi ska multiplicera den. Då får vi 12xy. Och sen addera med 4x. Den där och den där är 0. Så har jag bara 16xy. Jag ska rita till mig själv. 3y multiplicerat med 2x är inte 12x. Så jag ändrar den. 12xy. Där ska vara 6xy. Så det betyder den här blir 10xy.